Här i de djupa skogarna på Brefjället, öster om Ljungskile, ligger den gamla gården Södra fjället. Hit kommer unga Dorotea för att hjälpa till med slotten en sommardag i början på 1900-talet. Kärlek uppstår mellan henne och Axel, yngste sonen på gården. De gifter sig, bosätter sig här och får tillsammans 10 barn. Sen dör Dorotea i den hemska tuberkulosen. Året är 1931 och hon är bara 41 år gammal. 2 av de 10 syskonen är ännu i livet. Nils 95 och Knut 91. I den här filmen ger de unika glimtar från sin barndom på 1930-talet i ett svunnet Sverige. Det är inte klokt. Här uppe står ju vindbergsbuskarna. Ja. Ja, välkommen hem, Nils och Knut. Väldigt roligt att se er här. Och det här huset. Det var ju här ni föddes. Ja. Det är fantastiskt vackert alltså. Är det Axel som har byggt det? Ja. Pappa? Ja. 24. 1924. Han började 1924. Det var färdigt 2 år. Han var väl inte ensam att bygga hela huset? Jag vet inte hur mycket hjälp han hade. Nej, för det gamla huset stod ju här. Ja. Är det så att bräderna här, det är timmer som han högg i skogarna här och sågade upp det här? Ja. Är så? Ja, men. Det är otroligt. Och sen, hur såg det ut här runt omkring? Alltså, vad hade ni? Ni hade grönsaker och bärbuskar. Ja, det var där nere. Det var det? Ja. Där uppe stod ju, var ju bärbuskar och päronträ. Och ja, där stod ett päronträ där på hörna. Ja. Så det var det fruktträ där nere. Ja. Och fruktträ där. Borta. Det var. Här var inga. Ja. Och här var ju väg här. Ja. Och sen hade vi staket därifrån och till hörnet där. Ja. Så inte korna skulle springa ner. Så vi odlade blommor här på sommaren. Det gjorde det. Och ni hade väl morötter och kol? Och... Ja, det hade vi där. Där borta. Ja. Var ni var självförsörjande på allt detta? Ja. Ni behövde aldrig köpa sånt. Nej. Som folk gör idag. Nej. Jag har ett svagt minne. Första bilen som körde in här. En charcuterist. Ja. Men om han... Västergren heter han. Hette han Västergren? Hans Västergren. Hur minns det? Han kom här med bilen och hade en massa kött och grejer i bilen. Och man köpte farsan kött. Ja, nu får du vänta lite. Så ställde han bilen här för att inte köra längre. Och så gick han till Hans på nybygget och ställde sig att dricka kaffe i ökar. Vet du. Så kom han tillbaka för bergen här. Och sen tog han bilen och sig iväg. Och det var jag och den andra broder som rätte på cyklan när jag skulle öppna grinner och grejer. Ja. Han kom ner i backen när det började en huggskubb och ramlade ur bilen. Och något kött fläsk. Ja. Du, alltså att ni minns detta nu. Ja, det minns. Det här är ju 80 år sedan. Ja, vet du vad jag gjorde sen? Sen skulle han inte hulla och dricka kaffarmar. Och de fick den där fläskbeten, eller vad det var. Det var rätt stort tryck på grisen ute som låg. Ja, nu sitter vi här igen vid köksbordet. Alltså jag tänker på väggen här. Det är väl pärlspont vi har där, va? Jajamän, det är pärlspont. Ja. Det är väldigt vackert. Det har pappa Axel gjort. Den kan jag ta om, alltså den har ju slutat att tillverka. Jaha. Det finns bara ett ryktet papp. Ja. Hit kom ju folk och ville ha saker gjorda, va? Ja. De ville såga timmer, de ville att han skulle hjälpa dem med smide, för han var ju smed också. Jajamän. Han gjorde kärrhjulen färdiga och vi gjorde ringan och vände på. Jag var med i smedjan. Då fick det gå undan. De hade ingen svets på den tiden, utan det var ju borax. De eldade ihop så det blev vitt och så smidde de. Det syntes inte att det var någon skarv.
Ja, så klöv järnet i och så la den ena på den andra under. Ja. Och så är väl ihop det. Med borax. Ni var ju smedhalvor då. Ja, visst. Ja. Och där hade pappa varit rätt sträng på det, skulle ha ordning och reda. Det kommer väl ihåg, han sa när vi slog fel. När vi skulle vara två och slå när han hade grott. Ja. Och missade och skakade ju armarna på honom. Och svåra. Ni ska slå rätt pojkjävla. Det hörde jag aldrig. Nej, men han menade, nej, det gjorde han inte. Berätta lite, vem var det som tände i spisen? Liksom? Jo, det märkte hon och här i Saffa. Det var era syster, hon var hon 14 eller kanske? Ja. Där. Hon det tände i spisen. Kan du tänka dig det, en 14-åring tar över hushåll och sköta laggon och djurna. Farsan gick inte där och gjorde något. Nej. Aldrig. Nej. Och mamma hade ju dött, va? Så Märta var lillmamma helt enkelt. Ja, och var hon ute och mjölkade då? Innan hon kom in då hade hon mjölkat. Ja. Tätt i spisen. Jajamän. Berätt lite smörgåsar när ni skulle till skolan. Ja, men det stämmer om det äldre. Då gick jag upp och tände i spisen. Då var du ju ute och jobbade. Ja. Hur långt var det till skolan? Ja, det är mellan 8 och 9 kilometer till skolan härifrån. Ja. Och det gick ni varannan dag då? Ja. Ja. Och då gick ni, jag kan tänka mig att ni gick kanske vid halv 8 tiden. Det var mörkt. Ja, vi började väl 9. Ja. Ja. Men det var ju mörkt på sommaren. Ja. På vintern var det ju mörkt när man gick. Mörkt när man kom hem. Ja. Men det var inga problem på den tiden. Nej, inga. Fötterna kämpade, säger man. Och det var ju, sen hade ni med kamrater på andra ställen längs vägen som kom på sina stiger. Det första jag träffade var ju Sökvist och Ågot som bodde på Örbacken. Ja. De bodde ju där inne och så kom hon ut till vägen där vid Holmvattnet. Ja. Och så kom vi till Holmen och det är ju kusinbarnen där. Så hade för Gumborg, hon är lika gammal som jag. Ja, ja. Men när ni kom hem sen på eftermiddagen från skolan, vad hände då? Då gick ni in och knäppte på tvn och låg. Ja, det var det första man gjorde när man kom hem, det var att byta kläder. Ytterför, det skulle man ju ha när man skulle ut och jobba. Ja. Det var det första och så hade Märta lite mat då. Ja. Jag såg ut. Alltså Märta, hon var ju väldigt viktig. Hon var här vid spisen och lagade mat. Och hon hade gått färdigt i skolan. Då, så att hon kunde vara lillmamma här hemma. Ja. Ja. Vad sa Axel, pappa Axel då? Var det klyva ved och hämta vatten? Vi fick bära ved från skogen och såga och hugga. Ja. Vi drog ju upp stock bit i sågboken och så hade vi de långa sågarna då varsin, och drog i varsin ände och klyvde. Vad gjorde ni sen när ni hade arbetat? Det var på söndag, fick vi leka lite, men annars så var det arbete. Ja. Farsan jobbade aldrig på en söndag. Nej. Det minns jag bara en gång och det var på sommaren. När det var åskväder och regn och vi hade höstackar, då fick vi sätta igång och bärga det. Och en höstack, den får ju ner i bäcken där. Ja. Ner på Budgärdet. Kommer du ihåg det? Det var en gärna med sjuk. Då vet jag inte var de var. De äldre, vi var ju hemma vid tre... Gärda och vi tre pojkar, vi rullade i backen där nere. Och så sa hon kände sig inte bra och gick in och låste sig. Och så började barnförlovning. Och så fick vi skulden att vi hade nallat ner päron där, de var inte mogna. Då skyddade de på det att vi hade varit och tagit ner dem och ätit och det var därför hon fick det. Nisse, du berättade för mig en gång att du tyckte jag var fiska. Ja. Du var ute på skogen, du hade fiskat, du var 6 år, du gick vilse på vägen hem. Ja. Och så såg du ett litet ljus som flämtade där
en liten stöva, en liten stuga du gick dit. Det kan inte du berätta det här. Alltså, du fick hjälp att hitta hemma. Eller hur? Ja, det var när jag kom till detta. Vad är någon väl? Ja, vad kom du till, sa du? Lotta. Till Lotta, ja. Till Lotta. Ja. Berätta lite mer. Alltså, som jag minns det så fick du fick... Fick en sockerbit. Fick en sockerbit. Jag hade ju att du hade. Ja, men och så tröstade hon sig med att hon skulle följa med mig en bit på vägen. Ja. Jag kände ju mig snart igen. Så jag, ja, ja. Ja, men hon var ju snäll som följde med mig. Du, du sa... Ja, du berättade för mig, hon var bedrövlig snäll. Det är ju som vi säger idag. Hon var grymt trevlig, eller var sjukt snäll. Du sa bedrövlig snäll. Ja. Ni låg ut och plockade mycket bär. Ja. Och ni gick med kolossala sådana här tvättkorgar fyllda med blåbär och lingon hela vägen ner till Ljungskile. Jag tänkte, jag och Märta, vi gick över här. Till hjärtomsidan, där hade ju varit nyhugg och så blev det en massa lingon sen. Och vi var där uppe och plockade lingon på hösten. Så vi hade en tvättkorg. Ja. Och den bar vi hem och sen rensade vi det. Och sen tog vi den och klarade ner till Ljungskile och tog bussen in till Uddevalla. Och stod och sålde, jag tror att vi fick 25 öre liter. Vad hette han som spelade Rockwell som kom in ifrån... Och sen trakten. Ja, det var en Arthur. Ja. Det kanske han hette, jag vet inte. Han spelade i alla fall falskt. Du, var ni där inne då? Ibland satt han där på kökstoffa där. Så du, och så trots man så åkte också så dansade. Du dansade i köket? Ja. Ja. Var det mycket, och ni dansade naturligtvis, så var det oerhört igång alltså. Barnen, det hade de ju uppe på Lycka. När farsan hade köpt det och huset stod kvar. Och Kalle och ungdomarna då här, de målade. Och då gick folk dit och då hade de någon som spelade lite där. När männen på fjället ordnade fest, då var det mycket brännvin, då var det... Men när kvinnorna hade så kallade det skorpebalen, och då var det, då fick man ta med sig brännvin. Nej, det var inte, de hade varit sina fester, men det var nog mer på hjärtumssidan de hade det. Så det, nej, jag vet, kommer jag inte ihåg att prata om det. Där har vi kastat mycket tynga ut där nu. Hur många kor hade ni egentligen? Ja, det var det fyra. Du ser, är det spilterna här, är det koboxarna. Ja. Men där har de satt upp, för det var ingen där. Det stod en kviga där uppe. Det var rätt små djur. Ja, det var fjällkorna. Ja, det var inte dagens biffkossor. Nej, det var inte. Längst upp där verkar det vara någon kalvkött, eller? Ja, den har kommit till senare, och det är hästen de har tagit in, den bodde ju på andra sidan där. Ja. Men sen har de ju satt hästen, han har ätit, fått för lite mat, så krubban är ju uppäten. Han håller på att bita i en träd. Men krubbebitar, ja. Det var väl inte så vanligt att man hade häst här på alla ställen? Nej, det här var ju häst länge jag minns. Körde ni åt andra då? De kom och bad att ni skulle plöja eller köra i timmer? Det kunde ju inträffa. Nej, det ju. Men de var utrinnade borta. De hade ju en oxe som vi körde med. Ja, kommer du ihåg det när de kom hit med timmerstockar? Ja. Och så backen upp här nere. Häst, eller tjuren, han la sig ner. Och de fick stickan i baken för att de var full på att flytta på honom. Det kommer jag ihåg, jag herrarna då. Nisse först. Kan du mjölka? Jajamän. Och vad säger du? Kan mjölka. Och Knut, kan du mjölka, Knut? Ja, det fick vi lära oss när vi var små. Så det sitter fortfarande i? Om det fanns oer så skulle ni kunna gå lös på det? Jajamän, det sitter i. Höger och vänster och klamma till. Ja.
Hoppsan. Du, Knut, alltså Axel var ju en mästare. Han byggde huset, han byggde kälkar och båtar. Han byggde fioler. Ja, och den här fick du 1939 av Axel. Ja. Jag vet inte hur många fioler han gjorde. För han gjorde många syskorna. De fick jävla vad jäklig. Hon kunde spela fiol. Spelade hon på balerna här då? Nej, det gjorde hon nog det hade hon nog gjort. Hon var ju äldre. Ja. Och sen hade hon ju andra. Hon hade ju barnförlovning. Ja. Du kan väl spela lite för oss? Eller kan du spela fjol? Nej, jag kan inte. Du kan inte? Nej. Nej. Men du spelar du något annat instrument? Ja, bas. Jag har varit med när jag jobbade i Älvdalen. Då var jag ju med i orkester där, så vi spelade de åren och åkte upp till danserna om lördag och söndagkvällarna. Det gjorde du. Ja. Du, och sen är det ju så att din pappa kunde väldigt mycket. Han var oerhört praktisk. Det är ju du också. Du har inte din tumme mitt i handen heller. Utan du har ju bland annat varit instrumentreparatör. Ja, visst. Ja. Du, sen är det ju så att jag tänkte på det här med att han var smed också. Ja. Så jag har varit smed halva. Ja, du har varit smed halva. Och när jag var liten då var de äldre, då fick jag dra bälgen. Den här, det har din farbror Hjalmar gjort. Hjalmar, ja. Och han var ju liksom din pappa Axel. Det var ju två fantastiska bröder. Han bodde på ett ställe här uppe i skogen. Ja. Det här, vad bedömer du som ingenjör och så? Det är bra gjort då. Vad är det för oss? Det är spikbord. Mm. Det var ju handsmidda spik då de gamla hade. Och det gjordes i olika storlekar. Ja. Här står en nummer på dem. De kom ju sen, men jag kan inte än fatta idag hur han smidde och gjorde dem. För det var ganska mörka lokaler. Va? Han hade bara, om vi säger som en jordkällare som han hade smedjan i. Ja. Och med tak över. Jag är över 90. Jag sågar en stock varje dag. Så håller jag mig frisk och pigg. Ja, är det så? Ja, men. Och du har ju haft ett sågverk. Och du precisionssågar massor av träföremål och byggelement och sånt. Det är en oerhörd profession alltså. Och Knut har sitt, du har ditt. Jag förmodar att alla ni syskon mer eller mindre hade sådana här specialiteter. Ni är uppvuxna i en familj där ni var tvungna att lära sig. Ja. Det var ju så riktigt på den tiden. Du, det här. Titta. Det här det kanske är pappa möjligen som har gjort det här. Ja. Är det svårt att göra en sån här? Nej. Eller gör du det lätt som en plätt? Svarv, så går det väl bra. Så går det bra. I nästan 200 år bodde Nils och Knuts förfäder och förmödrar här på Södra fjället. Det var kraftkarlar och kraftkvinnor allihop. Särskilt ryktbar blev deras farfar som varje söndag natt gick de 6 milen från Södra fjället ner till Göteborgs hamn för att jobba där hela veckan och dryga ut familjens kassa och sen återvända på lördagen. 1950 vred pappa Axel och äldste sonen Karl om nyckeln här på gården för sista gången och flyttade ner till bygden. Som många andra människor gjorde på den tiden här från Bredfjället. Knut och Nils hade då flugit ut för länge sedan. Men än idag, 90 år senare, så kan de alltså kristallklart berätta om hur det var att växa upp här på gården mitt på Bredfjället.